Hej allihop! Hallå där! Välkomna till busringningar avsnitt 3. Ja, nu är vi tillbaka. Det betyder en ny vecka, betyder nya busringningar. Nya busringningar, ny ångest. Ja. Ångest, det var det. Och nu är det så här, vi har bestämt oss för att köra lite tema. Ja. På de här busringningarna. Så att vi kör ett nytt tema varje vecka. Den här veckan ska vi rikta in oss på att ringa till folk och påstå att de har köpt saker eller beställt saker som de inte har. Precis, gjort. Jag tror det kan bli kul. Det tror jag också. Så och vi kör igång helt enkelt. Ja, vi kör igång. Ja, vi har ju en jingle då. Ja, men precis, jag har gjort den. Den ser för jävligt. Men här kommer den. Vi testar ringa min farsa. Han ska vi göra det? Ja, vi gör det. Mm. Han hatar telefonförsäljare, han hatar människor. Ja, hatar han människor? Vi kör. Nej. Åh nej, det går för fort nu. Det blir för snabbt in på. Nej, vi kan köra alltså. Förstår ni hur jag har det? Min pappa. Nu ringer vi min pappa. Okej, nu kommer han. Jag kör nu. Kör på. Kör det, man. Tjena. Ja, men... ja, tjena. Är det är Eriksson jag snackar med. Ja. Just det, tjena, Jerker heter jag. Jag jobbar för frifrakt.se. Du, jag står utanför dig nu vid i Hudiksvall här. Skulle leverera ett kylskåp, men du verkar inte vara hemma. Ett kylskåp? Ja, ett kylskåp. En dubbeldäckare, va, med kyl där nere. Och så fryser det upp, eller tvärtom är det. Det är ett ganska stort emballage här, så att, men kan du komma förbi så vi kan... Men vänta nu, det måste ju vara någon fel som har blivit. När var det där beställt då? Ja, men det blev beställt från Electrolux för, ja, kan det vara en vecka sedan ungefär? För en vecka sedan var jag i Thailand, både jag har gått runt, och ja, det måste ju vara... Ja, men du vet, det kan ju inte jag göra något åt, va? Jag jobbar ju bara som fraktgubbe, så jag måste göra mitt jobb. Men då, om du inte kan vara hemma, jag behöver ju ingen påskrift eller något för det där. Så då lämpar jag av det här, så kanske du kan... Nej, för fan, du får inte lämna av något, för jag har inte beställt något. Men jag, alltså Dan, jag kan inte göra så mycket åt det, så jag måste ju... Ja, det skiter jag fullständigt till. Du får inte lämna av någonting, för att vi har inte beställt något för unga. Ja, men om jag kan ju ställa det under, jag ser att du har någon slags altan här. Nej, men du får inte ställa av någonting där alls, hör du väl, för då ringer jag polisen, jag har inte beställt något. Ja, du får ta det med dig därifrån. Jag måste bara göra mitt jobb. Jag har en leverans på ett annat ställe. Ja, det skiter jag fullständigt i, utan du lämnar ingenting på min gård, så för det är inte mitt. Ja, men du tar ansvar om det blir stulet och så, för jag har inte beställt någonting. Ja, jag glöm din dröm. Det är någon som har beställt och ska hämta det från min gård i så fall. Ja, men jag... Och det kan du glömma. Du behöver ju inte bli så förbannad. Jag försöker bara göra mitt jobb. Men jag kan ställa det här under taket här, så att det inte regnar sönder. För det är ett ganska stort emballage. Nej, du ställer ingenting på min gård. Ja, jag ringer polisen, förstår. Du har ingen rätt att ställa grejer på min gård. Jag har en kille som står bredvid mig. Han blir mitt vittne till vad jag har sagt till dig. Torbjörn, hör vad jag säger. Om du ställer av något på min gård, det inte jag skrivit på, då är det ditt ansvar, inte mitt. Jag har ju ett vittne också, vet du. Ja, men det är bra det, för att jag har inte beställt några grejer och ska inte ha något på mitt... Ja, men du får alltså, söka nu, med vittnet. Ja, alltså det är så här, alltså... Man beställer ju grejer på nätet, det är en online-order. Det är inget man klickar i och det bara blir hips-vips. Ja, men du förstår, jag beställer aldrig sånt där på nätet. Utan jag får till Olet för jag har ditt fall när jag ska köpa vitvaror. Ja, men det är... Nej, det är så här, nu är vi schysst och vi tar med oss kylen härifrån, men alltså... Ja, det tycker jag. Ibland sitter folk och klickar hem saker. De är köpglada i klickfingret där. Och sen blir det liksom, när man får ha grejer, då har man inte pengar. Ja. Man hör ju, då har jag varit i Thailand och grejer. Vi kan ju som inte ansvara för det. Nej, men jag kan inte ansvara om någon annan har klickat grejer i mitt namn och ska ställa det på min gård när jag är borta. För jag är inte hemma nu heller. Och ska ta och hämta det där, förstår du. Så jag har inte beställt något, inte min fru heller. Ja, men har du ingen son eller någonting som kan åka och hämta det? Nej, men jag ska ju inte ha det, hör du väl. Jag har inte beställt något. Ja, men du får ju ta kylen. Det är inte mer med det. Men har du ingen son som kan hämta kylen? Nej. Du har ju två söner. Va? Du har ju två söner, de kan väl hämta upp den. Det är Claes Erik som din jävla idiot! Helvete! Förbannade jävla dåre! Fan, vad sur du blir! Helvete!
Och så skrattar den här idioten bredvid mig. Förbannat i helvete. Det är Alfred här också. Det var Alfred som ringde först. Ja, den jäveln, jag ska spöa när jag får tag i han. Är det med han ditt... kommer få spö. Är det med ditt vittne Torbjörn? Jag känner inte igen din egen son. Jävla idioter. Vilka jävla stolpskott. Ja. Ja, ah. Vi hörs då pappa. Hej. Puss. Hej. Förlåt. Jävla idioter. Det var som att han spelade in det där. Åh oh, fy fan. Så jävla underbart. Han blir så förbannad. Jag blir nervös ett tag när vråla. Åh fy fan. Jag har ett vittne här. Jag har ett vittne. Jag tror att jag står bredvid mig här. Men då fortsätter vi. Tjena Eva. Är det Eva jag talar med? Ja. Tjena, jag heter Lasse Åberg. Jag ringer från budfirman Snabbfrakt. Ja, det är ingenting jag ska ha. Tack. Ja men hallå, vi har ett kylskåp här som är... Ja men vad fan? Vad är det för fel på dig? Vadå? Lasse Åberg. Jaha, ja det är ju som... Det är som att säga, hej det är Micke Persbrandt här. Nej. Du kan inte säga. Det finns en massa Lasse Åberg där ute. Eva. Ja tjena Eva, jag heter Jonny och jobbar på Fricktrakt. Vem fan säger så? Fricktrakt. Ja. Det är det, vi är... ja men det blir det exakt samma sak som nu. Ja, jag Lasse förstår. Åberg. Alltså, ja men man ställs bara på kanten. Det är... Ska vi köra något? Degerman? Att det är något sjukare de har beställt. Ja, ni har beställt två kalkoner här. Jag vet inte, de har jävla stått och chatt. Jag vill smälla in dem i trapphuset så får ni plocka in dem. Nu kör vi. Ska du vilja ha? Jag testar. Ja, tjena. Jag heter Kent, jag ringer från frifrakt.se. Du, vi har ett lass med två stycken undulater och två kalkoner som är på väg till dig här. Från Sohuset. Två undulater. Hallå ja. Två undulater och två kalkoner. Undulater. Vi har dem ju här alltså. Det är två burar, två undulater och två kalkoner. Och de, jag tror att de verkar... Ja men jag fattar att det låter skämtsamt här. Men alltså jag måste leverera dem. Jag måste ställa av dem. Om du inte kan ta emot dem då får jag helt enkelt ställa dem utanför dörren. Så får du ta hand om dem på något vis. Okej. Okay. Ja, det är från Sohuset. Alltså det är en liksom leverantör av både liksom, ja, bondgårdsdjur och husdjur antar jag. Jag vet inte vad det är. Jag har aldrig levererat några djur innan. Det här känns skitkonstigt. Men alltså jag försöker bara göra mitt jobb liksom. Gör så här att du kör ner till Ljusinehamn och så släpper du rätt i riken. Så får du se om de simmar därifrån. Ja, men du... Ställ dem inte hemma hos mig. Jag kommer ställa dem vid... Utan att du lägger det. Alltså jag behöver ju ingen påskrift för det här. Utan när jag har dumpat av dem, nej, då är de ditt ansvar. Och så får du ta hand om det bäst du vill liksom. Ställer du dem där så ska jag ringa till polisen. Ja, men ja, då får du göra det. För jag har ju bara gjort mitt jobb. Alltså jag föreslår att du snackar med Sohuset. För det är de som har levererat de här djuren liksom. Jag vet inte ens vad Sohuset är. Ja, det är en... absolut inte vara med att flyga sig hemma hos mig. Så kör inte dit, då får du. Ja, men jag är 500 meter ifrån här. Alltså jag kan tyvärr inte göra något annat än att göra mitt jobb och leverera djuren. Alltså det är... Jag vet inte vad annars jag ska ta mig till liksom. Jag ställer dem här utanför, jag är strax framme här nu. Gör det och lägg ett djur med er bredvid. Jag skjuter ihjäl dem en gång. Men det kan du inte göra. Ja, i och för sig, det är inte mitt ansvar. Du får göra vad du vill. Men jag kommer ställa dem där. Det är helt absolut. Du kan lägga av med detta nu. Skicka en passan och en sanktion. Jag har inte beställt något sånt här skrev. Ja, men jag trodde det... du skämtade att börja med. Ja, men jag skojar inte. Alltså, det här är på allvar. Och jag vet att det kanske låter konstigt om ni inte känner till det. Men alltså, jag måste leverera dem här. Annars får jag sparken från mitt jobb. Liksom. Ni måste ta hand om djuren. Nej, som någon annan har sagt. Du kan ta kalkoner och hem. Ta dina kalkoner och hem. Ja, men det är inte mina kalkoner. Det är ju dina. Nej, inte mina heller. Ja, men jag är för fan ingen djursköter. Jag börjar bli förbannad här. Nu dumpar jag av dem här. Ni får höra av er till Sohuset om ni inte vill ha dem. Det är skit vad du tycker. Ni vill inte ha några fasaner. Ja, men det är inga fasaner. Det är kalkoner och undulater. Du vet väl själv. Det är du som har beställt dem från Sohuset. Ja, det är inte.
Ja, men sluta, be inte mig dra åt helvete. Be så huset dra åt helvete i så fall. Det är väl de som har gjort fel. Det är ditt ansvar att ta hand om djuren. Jag stänger av telefonen och så tar dina kalkoner och får dig åt helvete. Ja, jag är redan framme så att jag ställer upp. Ta dina kalkoner och flyg åt helvete. Han gick inte på, först känns det som att han sen gick han på det. Ja, ja, sen gick han på det helt. Han skrattade ju till en början. Och sen bara, far åt helvete med dina jävla fasaner och kalkoner. Ja! Ja! Då var vi klar, igen. Ja. Ännu ett till avsnitt. Ännu ett till avsnitt, det blev ganska kul tror jag. Ja, jag tror det. Någonting blev det. Ja, någonting blev det. Så att vi hoppas ni gillar det. Hoppas ni gillar det. Fortsätt skicka in busringar till vår mail. Förr eller senare kommer vi gå igenom dem och bara kötta på. Exakt, så vi tackar för oss den här veckan. Det gör vi, tack så mycket, nytt avsnitt nästa fredag. Adjökens. Adjökens.